Läsning ur Filipperbrevet. Gläd er alltid i Herren. Än en gång vill jag säga, gläd er. Låt alla människor se hur fördragsamma ni är. Herren är nära. Gör er inga bekymmer, utan när ni åkallar och ber, tacka då Gud och låt honom få veta alla era önskningar. Då ska Guds frid, som är mer värd än allt vi tänker, ge era hjärtan och era tankar skydd i Jesus Kristus. Kan man glädja sig idag? Det finns faktiskt alltid någonting att glädja sig åt. Det finns alltid något att tacka för. Att mina ögon ser. Att min kropp fungerar. Att jag har dem jag har omkring mig. Om än på håll. Det finns alltid något att tacka för. Och vi får våga nämna alla våra önskningar. Låt oss be. Gud, i advent kommer vi till dig med vår längtan. Du känner hjärtats tomrum där vi bereder oss att möta dig. Vi längtar till att hosianna-ropens jubel ska finna resonans också i våra hjärtan. Tack för himmelrikets glimtar som stärker vårt hopp. För alla goda och livgivande gudstjänster. Tack för kreativitet och humor. Tack för din heliga andes närvaro som öppnar perspektiv och överskrider gränser mellan människa och människa, mellan olika kyrkotraditioner, mellan dåtid, nutid och framtid. Tack för att lovsången inte kan tystna ens om alla människors lovsång gör det, för till och med stenarna sjunger lovsång. Tack för att ropen om rättfärdighet och rättvisa i vår värld inte kan tystna förrän den dag ditt rike kommer i all sin fullhet. Du som uppfyllde Maria med jubel, uppfyll också oss med din heliga närvaro och gör vår längtan efter fred och frid förväntansfull och envis. Amen. Välsignelse från Saras och Abrahams Gud. Välsignelse från sonen Jesus Kristus, född av kvinnan Maria. Välsignelse från den heliga anden som vakar över oss som en mor över sina barn. Må den välsignelsen vara med oss alla. Amen. Oh.
Varsågod, Svetla. Negar Zarassi heter jag och tillsammans med Svetla Tsvetkova så ska vi sjunga några av julens mest älskade julsånger. Och vi tänkte börja med I juletid av Gustav Nordqvist. Absoluta favoritsånger, en julsånger, och det är När det lider, det strålar en stjärna. Oh,
Nu ska ni föra en mycket uppskattad julsång. Framförallt av vår filmare här idag, Linda, som inte syns, hon är här bakom kameran. Och det är Koppång. Klassiska julsånger som man inte kan vara utan, och det är jul, jul, strålande jul. Himmelens kronor med dig.
Nästa sång är Sibelius julvisa. I helgen så var det ju Lucia och idag så tänkte vi bjuda på en, ska man säga, en variant på Santa Lucia. Den börjar nästan som vanligt men sen händer det något där på slutet. Santa Lucia.